Ja vill ha en av Snicka. Jag vill ha också det bäst. Kaj det kan vi se. Är det du mamma som tycker att vi ska se det? Olle Boys. Olle Boys, jag kan inte mamma det bäst. Snicka. Jag är mamma Snicka. Då är det. Då är Snicka det. Snicka nu. Snicka. Snicka. Bebe. Bebusa. Bebusa mamma. Мне мама говорит, я не могу принести, чтобы я не могу. Маска.